på Berns. Vi kommer bjuda på klassisk svensk familjeunderhållning här ikväll. Om man med klassisk svensk familjeunderhållning menar ett gäng halvskådisar som skriker åt varandra för att de är så himla rädda. Nu skriker jag ut så här: göm glöggen, för här kommer de, roast på Berns-panelen! Peter Wahlberg! Kolla, Magdalena Indibeto! André Wikström! Kul! Henrik Schubert! Kul! Anders Lokko! Roligt! Ja, här har de tagit plats nu, hela familjen Bonnier. Här ser man Isak, Kain, Abel och Magdalena, Simon och lille Esau, den ludne. Tack. Det är ovanligt att se dem så här, för annars verkar de ju mer i det fördolda, kontrollerar tv-kanaler och håller på med organstöld och sådär. Men det känns ju festligt. Lachaim! Nej, nu tycker jag vi tar och höjer medelåldern lite här inne. Tjejer, gillar ni grått hår på pungen så är det Cinco de Mayo för er. Här kommer han, Johan Reborg! Välkommen, Johan Reborg! Varsågod, ta plats. Bara kompisar? Absolut. Du fattar hur det här funkar, va? Ja, ungefär. Det är ju lite som parlamentet, det har ju du varit med i, tänker jag. De läser sådana här manusfamiljen skämt från sina lappar. Du låtsas skrattar. Och sen tar du din flotta bil hem till Täby och bölar och bakar surdeg. Det är som vanligt. Okej, vi sparkar igång direkt. Hjälp! Nu är det bus eller godis. Här är den sydländska skönheten Ösnojen! Tack så mycket, tack. Jag är faktiskt väldigt nervös. Jag blev så här, fan vad har hänt? Har David Batra fått ett företagsgig? Har Soran Ismail läxor att göra? Varför ringer ni mig? Tänker jag, vad fan, jag är den sista blatten man ringer. Så jag är lite nervös faktiskt. Men det är kul att få vara med här. Jag tänker så här, när som helst så öppnas en falllucka och jag är med i blåsningen. Så att, ja, verkligen, kul att jag får vara med, verkligen. Ja, ja. Jag tänker på det när jag tittar på det, Erik, så tänker jag så, har du någon gräns? Jag menar såhär, snälla Henrik, får jag vara med? Snälla, snälla. Och, liksom, och Henrik med sitt stora huvud bara, nej, jag vill ha tittare, jag vill ha kvalitet. Och du bara, jag gör vad som helst, jag jobbar gratis. Och som vi alla känner ju, Schiffert, han är ju inte bara snål, han är ond också. Så han bara, ja, men ät ett marsvin då. Och du bara, ja! Alltså, var går din gräns? Och, ät din hund? Ja, okej. Okay. Ät dina barn, hur mycket får jag vara med då? Jag bara undrar liksom. Jag tror faktiskt att den enda anledningen till att du får hänga med Schiffert, det är av sentimentala skäl. För du ser ut som Schifferts mammas fitta i ansiktet. Nej, men allvarligt. Varje gång Schiffert kollar på honom bara, mamma! Ja, mamma! Ja. Så. Men vi är här för att hylla en annan fitta ikväll. Johan Reborg, eller Johan Vulvan Reborg. Jag gillar dig, du är en riktigt fin fitta, det ska du veta. Det är... Och som alla andra fittor, så när man har varit med det så vill man till en ny fitta. Ja. Så är det bara. Ja. Nej, jag skojar bara. Men vi har ju dina vapenbröder här från Killinggänget. Andres Lokko och Henrik Schiffert. De är här för att Robert Gustafsson inte gillar dig tillräckligt mycket för att komma hit och höja dina tittarsiffror. Ja. Och så har vi Peter Wahlbeck här. Det är ju beviset på att vi inte har en fungerande psykvård här i vårt land, tyvärr. Sen har vi André Wikström här. André Wikström, han är ju här för att det är Schiffert som producerar. Och Schiffert tänker ju alltid, nu lossnar det väl för dig. Nu, bra. Sen har vi Magdalena Indibeto. Jag tänker inte gå på dig, för jag kommer få direkt så, han är muslim och sådär. Så. Men du är en av anledningarna till att vi vill att kvinnor ska ha burka. Det kan man säga så är det. Ja. Jag vill inte gå in på det lite mer, men det är så. Ja. Och så har vi mig, för att låtsas att Johan Reborg känner någon från förorten. Nej, men det är så att han får... Ja.
Ja. Så han får lite street cred, du vet, när han är på sina cocktailpartyn och skryter om att han känner mig. Han bara, åh, du vet du, jag känner en riktig neger. Åh. Han heter Ösnöjen. Oj, nu tappar jag monocken. Tatiana! Kom hit och plocka upp den! Tatiana, ja, bra, stå där. Ja, precis. Låtsas som om du plockar blåbär. Ja, så, lyft upp på kjolen, ja. Oh, och vad det här är? Jo, det är hushållsnära tjänster och det får man dra av numera. Så. Nej, men avslut. Vi står här och pratar om dig. Vi älskar dig. Vi är din komikerfamilj. Men det finns ju de som känner dig ännu bättre än oss. Och det är dina två döttrar. Josefin och Linnea. Jag har en hälsning till dig från dem. Här. Hej, pappa. Hej, Johan. Alltså, du har aldrig varit rolig. Nej. Den där hakan du tar fram. Jag slutade skratta åt den när jag var två. Ja, men jag har aldrig skrattat åt den. Det enda som är bra med din stand-up är att du inte är hemma så ofta. Ja, det är skönt. Det är riktigt skönt. Sen är det också positivt att vi har fått träffa några av dina mycket, mycket, mycket roligare kommentarer. Ja! Hej, tjejer! Hej! Mår du bra? Ja! Hej, jag är 35. Ja. Och du är 16. Ja. Och du är 19. Och det blir 35 också. Så vi ska gå. Who's your daddy now? Är det du, baby? Tjejer, vad säger ni om lite sån här San Francisco-bar? Vad är det? Det är som läsk typ. Ja, men ja, dukat upp lite med bullar på sängen så kan vi dra dit. Ja! Det gör vi. Hej då, Rebor! Hej då, Rebor! You wish us. You wish. Ja, Rebor. Jag vet inte vad jag ska säga, svärfar eller Johan nu. Men grattis, du ska bli morfar, dubbelt om. Tack. Ösnöjen! Nu är det lite speciellt, för jag har telefonen med mig för att jag ska hålla reda på tiden. För att alltså, nästa person som ska roasta, hon måste passa ett flygplan till Köpenhamn. På riktigt. För hon ska spela poker här. Så det är skitviktigt att vi håller reda på tiden. Och det är liksom mitt jobb. För hon är egentligen en gammal humortjej. Men hon håller på att bygga upp en helt ny karriär. Som pokerproffs. På riktigt. Och när ni har sett henne försöka vara rolig sen här ikväll. Då kommer ni förstå varför det är så himla viktigt. Att hon inte missar det där flygplanet. Här är hon, Magdalena Indebeto! Tänk att jag fick komma. Jag tycker det är fantastiskt att få stå här med de här framgångsrika medelåldersmännen i mediasvängen och Ös. Peter, du och jag, vi har gjort lite samma resa. Vi har gått från kommunism till råkapitalism. Därför att vi har förstått att faktureringsglädjen, det är den enda sanna glädjen. Och de här orden, de har jag lärt mig av min gode vän och kvällens huvudperson, nämligen komikervärldens egen Fredrik Reinfeldt. Korrekt, torr, helt utan utstrålning från Täby, Johan Rheborg. Jag minns ju så väl när vi sågs första gången, Johan, för 20 år sedan, du och jag. Det var på SVT i ett av de här konferensrummen. Det var Killinggänget och så var det mina teaterkompisar. Och SVT ville vi skulle göra något kul tillsammans. Jag var emot kärnkraft, dödsstraff, EU, USA-imperialism, tvål. Johan, kommer du ihåg vad du sa till mig när du satt i det där konferensrummet i din lilla pikétröja? Du sa... Jag vill hellre jobba på en bensinmack än att jobba med dig. Ja, det är faktiskt sant. Ja. Men sen blev du tvingad att jobba med mig ändå i många år. Johan, kommer du ihåg att vi gjorde sexscener på tv ett helt år, du och jag? Oh ja. Då kanske jag också hellre hade jobbat på en bensinmack. Du och jag, Johan, vi har inte gjort samma resa. Nu är det jag som vill ha BMW, villa och jordvärme och du som vill... Ja, vad vill du egentligen? Du lägger ut svartvita foton på Facebook på en sten. Pensionärer i motljus, en vattenpöl. Du söker efter innehåll, det gör jag menar jag tittar på dina bilder. Oj, oj, oj.
Du är med i den här gruppterapipjäsen på Dramaten där ni genomlyser manlig vänskap. Jag hade så gärna velat se det, men jag har så mycket med sopsortering så jag har inte hunnit. Vi har gjort omvända resor, du och jag. Man brukar ju säga det, att är man inte röd som ung så har man inget hjärta. Och är man inte blå som gammal har man ingen hjärna. Jag kommer bli väldigt rik. Du däremot, du kommer för alltid att vara en 110 kilos Pinocchio. En tjock pojke av trä som önskar så innerligt att han var en riktig pojke. Med riktiga känslor och med ett riktigt hjärta. Men jag är ledsen, älskling. Det kommer aldrig att hända. Kram. Välkomna tillbaka till Berns och kvällens roast av Johan Reborg. Ni känner igen honom på hans gråa, läderartade hy, hans jättestora huvud och hans buffliga stil. Och framförallt på det här att han alltid ska tränga sig längst fram och bara så här: ho, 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 jag är elefanternas konung. Här är han, Babar! När ungarna tjatat på mig hemma så har jag alltid tänkt så här, jag vet inte sådär. Men sen när jag har suttit här en liten stund på den här scenen så tänker jag, det kanske är lite mysigt ändå. Och när Erik stod och så här panikläste i sina lappar som bara han gör sådär charmigt, då passar jag på att googla lite. André har en finsk fanclub på Facebook som heter André Wikström Fanny Klubbi och har 8 members. Här har ni den. Ni kan själva gå in och titta på André Wikström Fanny Klubbi. Och då undrar ni förstås, vilka är de här 8 fansen av André Wikström? Så vi bläddrar över till ett av hans första fans. Här har vi Laura Lindgren. Laura Lindgren är inte bara ett fan av André Wikström. Hon är också fan av pizza, Silja Line och Foppa Tofflor. Vi har... André Wikström Fanny Klubbi, den skapades av Rika Riksolaine. Förutom att hon då fullkomligt älskar André Wikström så är hon också ett fan av finska Big Brother, Windows Live Messenger och pepparkakor. Jag tycker summera dig på något sätt ändå. När man tänker på dig så är det det. Men grattis André. Tack. I den blindes rika är den enögde kung. Det är ju jätteväldigt trevligt. Ja, skål. Och så Johan Reborg då, förstås, till sist. Johan Reborg, en av mina äldsta vänner. Väldigt kul att ha det här. Johan, som ni ser, mår väldigt dåligt just nu. För Johan har just nu ingen kontroll. Johan vill gärna styra och ställa själv. För Johan tycker inte att det är så bra när andra gör saker. För han tycker att andra personer gör inte saker lika bra som Johan skulle ha gjort dem. Johan skulle helst av allt bara vilja stå uppe på bordet när och skrika och domtera. Och då trivs Johan. Då får han kontrollera. Då får han vara i centrum och då får han framförallt skälla ut folk. Och det är något som Johan tycker om. Jag vet inte om ni har sett Johan Reborg på Norra Brunn. Är det någon som har sett Johan Reborg nere på Norra Brunn när han just stand-up? Det är, för er som inte har gjort det kan jag säga att det är som att se skräckfilmshunden Kujo göra stand-up. Han skriker, han springer, han skäller, han spottar, han fräser. Folk är livrädda, Johan. De skrattar inte för att de tycker att du är rolig. Det är en överlevnadsinstinkt. De är rädda för att bli bitna, Johan. Det är därför de håller på så. Det här är betalande gäster, Johan, också. De vill ha kul. Det är därför de kommer dit. Och då tycker du att det är läge att spotta dem i håret med dina lilla Fridolf-observationer om att kvinnor är obegripliga och det är jobbigt att gå på parmiddag. Och nåde den tant som försöker lägga armen om sin man eller bara röra sig lite medan Johan är på scenen. Och bara, sitt still! Jag gör stand-up här, nu väntar det tills jag är klar! De blir liksom panikslagna med inga hastiga rörelser, visa inte tänderna. Det är som den där gisslandramat på den där tjetjenska teatern. Det skulle ju bara bli en trevlig kväll. De sitter ju bara och ler här i panikslaget. Liksom. Man får kissa i handväskan för att klara sig. Hur långt är det kvar? De är livrädda, Johan.
Folk är helt trasiga efteråt. De står där ute på Surbrunnsgatan med ambulansfiltar över axlarna och bara kramar om varandra och röker. Och vad fan var det som hände? Och tröstar varandra. De byter jobb, de börjar plugga till terapeut, de vill hjälpa andra som har varit i samma situation. De åker runt och föreläser med tillsammans med den där lilla uppbrända brandmannen, Lasse eller vad heter det? Han ser ut som en tumme. De har t-shirts där det står "Jag överlevde Johan Reborg". De vill ta hand om varandra. Jag förstår, Johan, att det här är en härskarteknik som du har. Och den grundar sig att innerst inne här så finns det en liten rädd kille som desperat försöker göra världen hanterlig genom kontroll. Men hur kan man älska och slå på samma gång? Av kärlek tar jag mig rätten att bränna dig med en cigarett. Det är av kärlek jag slår ditt ansikte sönder och samman. Det behöver du inte göra, Johan. Du kan dra den här gula pinnen långsamt ut ur arslet, Johan. För vi älskar dig precis som du är, och det är därför du är så himla fantastisk. Tack så hemskt mycket för mig. Henrik Kumbach! Ja, vi skulle visa en till liten videohälsning, om du orkar med era sådana videohälsningar. Så det här är från en kollega på teatern som du faktiskt träffar jätteofta. Det kommer här, Johan. Varsågod. Torsten Wennberg heter jag. Och jag är läkare här på Dramaten i Stockholm. Jag har blivit tillfrågad om jag kunde framföra några välvalda ord på denna Johans äras kväll. Och det kan jag ju. Johan Reborg, jag är ofantligt trött på att se dig här på min mottagning. Jag försöker ha en professionell inställning när du hoppar runt, gapar, tar kort på allt och alla. Halva personalen går på lugnande för att mäkta med. Och för att svara på några av dina frågor som du har mejlat mig här. Nej, jag har inga direkta åsikter om ditt skådespeleri. Du står och omar dig som du har en näbbmus i skitan. Nej, jag vet inte vad de andra skådespelarna här tycker om dig. De pratar inte om dig och jag har tystnadsplikt. Men jag kan ju visa dig den bilden som Johan Rabius har gjort på dig. Det kan jag göra. Nej, det är inte en sjukdom som gör att man kan få plats med sin pung i sitt anus. Det är sjukt. Absolut. Men ingen sjukdom. Ja, så här håller det på. Men kort sagt, det får vara bra nu med allt. Tack. Dramatens läkare! Nu fortsätter vi roasta här. Det är dags för världens ensammaste kille. Ingen känner apan. Apan känner ingen. Här är André Wikström! Tack så mycket. Väldigt trevligt att vara här på Roast på Berns. Erik Haag. En stor applåd för Erik Haag. Vilket jobb han gör. Tack. Verkligen. Jag kan säga så här att Erik Haag är ju faktiskt en kvinnomisshandlare. Jag tycker det var okej att säga det nu. Bara så att ni vet. Alltså det är inte så att han agar kvinnor. Men på fester så pratar han så mycket om sig själv och sina känslor. Så kvinnorna tänker, kan du inte bara sparka mig i fittan så jag slipper höra ditt tjafs? Och så har vi Anders Rocco som jag tycker det är kul att ha dig här. Tycker det är jätteroligt. Och som det kom fram redan så dina föräldrar kommer från Estland. Och ska vi se om jag kan det här rätt. Andres Teretulemast. Ja. Perfekt. Ja. Aita. Och det var estniska. Och ska vi se om jag kan en fortsättning här. Andres Olemas homosexualne. Men det är då en hel gissning. Jag har ingen, det är bara en gissning. Men det var sådär. Men alltså Anders Locker, du sitter alltså i London och det säger där indie-skivor och berättar vilka jeans som gäller. Och det är ju ett drömjobb om man är 17. Du fyller 43. Vad
dina föräldrar så, vad gör din pojke nu? Nu han sitter i London och berättar hur den här byxor man ska ha. Det var roligt med ett mellanår. Hur många mellanår har det blivit, Andres? Det blir ganska många mellanår. Men Johan Rheborg, nu är vi där. Vi är där. Johan Rheborg, en stor applåd för Johan Rheborg! Kungen, myten, legenden! Och nu är då Johan Rheborg och Killingen har ju då satt upp den här pjäsen på Dramaten, Drömmen om Herrön. Egentligen skulle den heta Män som hatar kvinnor. Men det namnet var upptaget. Men därför är det lite roligt. Jag har fått med mig alltså Thomas Alfredsson, din regissörs dagbok från repetitionerna på Dramaten. Ja, den här. Jag skulle läsa lite hur repetitionerna gick där på Dramaten. Och det här började då 7 maj 2009. Idag började vi repetera Drömmen om Herrön. Jag får inte kontakt med Johan Rheborg. Han säger att han aldrig sett mig tidigare eller vet vad jag gjort och undrar om jag sett fyra nyanser av brunt. Jag berättar att jag regisserade den, då fnös han och skrek: jag har jobbat med Chevy Chase, har du? Så går vi framåt här lite. 19 augusti. Efter att vi två veckor kallat... just det här. 5 augusti står här. Rheborg informerade oss alla att han redan efter vill bli kallad Bukefalos. Alltså jag bara läser vad det står här. Det är jävligt sjukt, jag håller med. Det är Alexander den stores häst, men... Så går vi framåt här lite. 19 augusti. Efter att vi två veckor kallat honom för Bukefalos heter han Rheborg igen. Men han vägrade repetera innan vi alla skrivit under ett papper på att ingen av oss jobbat på Judiska teatern. Eftermiddagen var trevlig. 16 september, 3 dagar till premiär. Nu hotar Robert Gustafsson hoppa av ifall Rheborg inte börjar använda toaletten istället för en undangömd hink bakom kulisserna. Schiffert säger att det bara är ett teaterpirr, men ändrade sig efter att Rheborg flög på Malin Ek och kallade henne Der Alte Jude. Vilken process! Här fortsätter anteckningarna ännu. Premiärfesten! Rheborg är glad och delar ut gåvor till alla. Jag fick en Kenny Begins DVD, en Hjälp DVD, en Håkan Bråkan DVD, flera Parlamentet DVD:er och en 4 nyanser av brunt DVD. Han tycks inte komma ihåg att jag regisserade den. Han verkar inte veta att jag regisserade Drömmen om Herrön heller. Han frågar hela tiden om jag hade bra plats i salongen och vad jag tyckte om regin och ljussättningen. Så. Så fast Johan Rheborg, du verkar vara galning och helt omöjlig att jobba med, så måste jag ändå säga att jag respekterar dig. Jag tycker att du är en faktiskt begåvad komiker och jag är väldigt glad att jag fick vara med och roasta dig. Tack så mycket för mig. Det känns spännande som fan nu, för nu måste ju bara bli bra. För nästa kille, han är ju expert på hur du ska vara när det är bra. Och det är ju roligt att ha med någon som har så mycket åsikter om andra människors framträdande. För då tänker man ju att om den här människan får en chans att göra någonting själv, så måste ju det bli skitbra. Så nu kommer det bli det bästa framförandet på Rose på Bärs någonsin. Här är han, experten på bra, Andres Locco! Tack, Erik. Det var snällt sagt. Så här är det. För 10 dagar sedan delades det prestigefyllda kulturjournalistiska priset Axel Liffner-stipendiet ut. Jag vet inte om någon här vet vem Axel Liffner var. Nej. Anyways. Priset gick till mig. Man kunde läsa jättemycket om det i tidningar.
Och jag tänkte läsa lite ur motiveringen. Andres Lokko har gett oss kulturhistoria kantad av rasmotsättningar och klasskonflikter som tidigare inte berättats på svenska. Han är en pionjär som har visat att populärkultur kan vara annat än nöjesbevakning. Hans oefterhärmliga stilkänsla har gjort Andres Lokko till en skribent det är omöjligt att inte referera till när man ska förstå och förklara de senaste decenniernas svenska kulturjournalistik. Så därför, eftersom jag är kritiker, har jag med min prisvinnande, oefterhärmeliga stilkänsla och jag citerar, mitt lyhörda sinne för kulturjournalistikens språk och uttrycksmedel. Analyserat, Johan. Som vän, som komiker, som äkta man till Tina Reborg, som älskare och som far. Dock inte som hobbyfotograf. Det kändes lite för privat. Och så här ser resultaten ut. De är utslagna över en 18-årsperiod baserade på journalistisk research och en mängd intervjuer. Jag har traditionsenligt valt att presentera betygen enligt en 5-gradig skala. Johan Reborg som vän. 2 av 5. Johan Reborg som komiker. 3 av 5. Äkta man till Tina. 3 av 5. Älskare. 5 av 5. Och till sist som pappa. 3 av 5. Det här borde sammanfattningsvis resultera i en svag 4 i slutbetyg. Nästan uteslutande tack vare Johans skicklighet som älskare. Men så ser jag den 24 januari på Twitter så skriver Johan Reborg, har pluggat text, varit på gym och sitter nu på Dramatens lunchrest med kaffe. Snart gig. Detta är allvarligt talat det torftigaste som någonsin har författats av en vuxen man. På Twitter, Johan, har man 140 tecken på sig. Det fanns alltså plats att skriva ut ordet lunchrestaurang. Men Johan valde lunchrest. Det är så torftigt. Så det här drar helt enkelt ner Johans livsbetyg till en 3. Såklart. 3:an är, måste jag berätta Johan, kanske det mest ordinära betyg vi kritiker har att tillgå. Man kan säga att det är kulturjournalistikens kranvatten. Det har du fått. 3+, 3 tärningar, 3 humlor, 3 solar, 3 fyrar, rak mun. Men kära Johan, jag hoppas att du kan dra nytta av min kritik och förhoppningsvis värdesätta den lika högt som jag gör själv. Tack snälla för att du lyssnade. Andreas Lokko! Ja, fan vad roligt, Anders. Nu är det dags, alltså det är inte riktigt dags för Margareta att dra, men alltså jag tänker nästa roaster, det är ju Wahlbeck. Det kan aldrig, han kommer liksom hålla på i en halvtimme. Ja, jag tror det. Så att, jag tänker, om ni säger hej då nu och så drar Magdalena. Jättekul att du ville komma hit. Margareta Indubieto! Du fortsätter roastandet. Det är dags för Lasermannens favoritkomiker. Här är han, Peter Wahlbeck! Ja, kära publik och vänner. Jag har faktiskt försökt den senaste veckan
att komma på lite roast om er. Jag har letat på internet och jag har tänkt efter i mina anteckningar och tittat. Finns det någonting som man kan dra fram och göra något kul av kring de här personerna? Och det här var tufft. Ni är lite mainstream. De försöker vara någonting annat. Men som vi har märkt idag, de kravlar. De krampar. Och de krystar. Faktum är det att jag har haft svårt faktiskt den här gången att överhuvudtaget hitta någonting kul. Och mest har det varit om dig, Johan. Alltså jag har försökt, jag har kollat på internet, jag har letat, jag försöker komma ihåg. Jag kommer ihåg att jag träffade dig för en vecka sedan och sa att det kommer bli tufft för mig. För jag kan inte komma åt dig, jag kan inte hitta något kul. Du är ju så helt normal och snäll och vänlig och fin och duktig. Och gör du något lite fräckt så är det så här fint och snällt så att man glömmer det. Och det är bara mysigt. Jag har letat, jag har tänkt, jag har förföljt dig nästan. Och jag kan inte hitta någonting fel med dig. Du är bara så god och hel ylle som man kan bli. Populär hos alla. Och då förstår jag helt plötsligt att det är egentligen väldigt obehagligt. Det är ju väldigt otäckt när någon är så. Helt anonym och snäll och vänlig. Och jag tänkte, den här fotohobbyn, kan jag hitta någonting där kanske? I din fotografering som avslöjar någon form av personlighet. Någonting som sticker ut. Någonting udda. Någonting som inte är snällt. Men nej, inte där heller. Svartvita foton. Foto på gamla. Foto på barn. Foto på hus. Foto på folk nära. Foto på folk långt ifrån. Och så där håller det på. Helt bara vänligt och snällt. Och det är lite obehagligt faktiskt. Och jag säger det från mitt hjärta. Det finns ingen, jag kan inte komma på någonting hemskt. Eller någon form av roast att säga om dig. Och det är väl bra att du har en enda riktig kompis. Välkomna tillbaka till Berns och kvällens roast av Johan Reborg. Ja, nu har du har hört roastandet. Det är dags för dig. Jag ska presentera dig först bara. Nu är det dags för Dramatens mest solventa skådis. Bara svarta siffror. Hans företag Suburbia Entertainment omsatte förra året över 4 miljoner kronor. Och hade en vinstmarginal på 39,8%. Här är Humor Sveriges svar på Willy Crawford, högerspöket Johan Reborg. Hej! Roligt att få komma hit. Sådär ja. Gud, jag tänkte, fan vad lite skratt de får. Det kanske lät bättre. Tack ska ni ha. Jag är alldeles omtumlad naturligtvis. Det här är ju ingenting som jag har valt frivilligt att medverka i. Jag har ju hört ganska mycket då om mig. Men jag har alltså delat loge med Henrik Schyffert här i ett halvår och han har liksom bearbetat mig under den här tiden. Du måste ställa upp för det är inga andra som vill vara med. Vi måste lägga ner Rose från Bernsen. Så det är klart jag ställer upp. Jag vet ju hur så gärna han vill ha den där jävla lägenheten på Kungsholmen och jag vet ju Henrik han håller på att snegla på en ny lya. Den kostar liksom 20 millar. Det är en villa på taket av en fastighet. Med helikopterplatta, bastu.
bastu och egen trädgård. Han har en utsikt över hela Vintergatan. Han kan se Ariel ifrån den där jävla lägenheten. Och då menar jag inte sjöjungfrun, utan jag menar månen. Uranus måne kan han se därifrån. Bara några sådana här skitprogram till och den där lägenheten är din, eller hur? Du ska bara ha den där jävla lägenheten som den sosse du är. Hörs nu igen, för fan. Det är svårt med humor, eller hur? Det är svårt, det är inte lätt. Alltså, du har ett skämt. Varför tar du inte med dig det hit? Det här med att du är kurd och hårig, du har ju det. Hur fan kan du glömma det hemma och tänka, ja men jag funkar nog att roasta utan skämt. Det gör inte det. Peter Wahlbeck. När jag var liten sa min mamma så här: du ska inte göra grimaser och prata så där konstigt med såna konstiga röster, du kan bli sån. Andres Locko. Eller vad vill du att vi kallar dig här? Jag vet ju aldrig hur du vill ha det. Är du Andy? Eller är det soul-divan A-Lo som är här ikväll? Jag gick igenom mina mejl, förstår ni, och Andres signerar ju aldrig dem med Andres, utan han använder alltid lite lustiga omskrivningar. Jag tror att A-Lo var det vanligaste, så jag tror att jag väljer att kalla dig A-Lo här ikväll. Jag har jobbat med A-Lo. Han tycker allt svenskt är skit. Och varför är det det? Jo, därför att det inte är producerat av någon med rötter i den brittiska arbetarklassen. Helst ska det vara brittisk gruvindustri. Det är nämligen det finaste som finns i Arlos värld. Men A-Lo, han vill inte gå riktigt hela vägen när han flyttar. Alltså, att verkligen flytta då till Skottland, till Glasgow eller något. Och ta jobb i någon jävla gruva där. Och gå ner till killarna där med kommentaren: hi lads, where do you need me to hack? Look at my hairdo. It's just like yours. I'm not from Sweden, I'm from Glasgow, but I have this strange disorder in my throat. So I sound like a drunk Swedish idiot on vacation in London, trying to speak like they do in the movie This Is England. Let's carry on, lads. Have you seen my new red shoes? Aren't they a catch? Alo, han flyttade inte till Glasgow, utan han flyttade till London och då till ett område som han kände igen från film Notting Hill. Där kan man se Alo glida runt och leka arbetarklass. Det är lätt att känna igen honom, för han, nämligen 1996 så såg Andres Liam Gallagher på TV. Och sen dess har Andres kopierat hans gångstil. Jag ska ta och demonstrera den. Den ser ut så här. Är du med? Ja. Den är på så här. Man lutar sig lätt bakåt. Och så går man som om det vore en rak linje. Men man lägger fötterna lite omlott på linjen så här. Och så hänger man med axlarna. Då ser man ut som äkta brittisk arbetarklass. Mina damer och herrar, får jag presentera The A-Lo Swag. Kolla vad läcker det är. Den här stilen tyckte Anders var bra när han skulle gå ner till snabbköpet där i Notting Hill och köpa lite mjölk. Här kommer A-Lo. Henrik Schyffert. Sossarnas nye Jonas Gardell. Vid varje val så är det en kändis som ska dra in de där sista rösterna åt sossarna. De som inte vet vad politik är men tycker att det är häftigt. När någon mobbar oskyldig som har satt sig för nära scenen på Norra Brunn. De rösterna vill sossarna också ha. Och i år så har den rollen då tilldelats Henrik. Henrik är ju den typen av sosse som äger egna bolag, kör runt i en BMW M5 och har egen jaktmark. Han gick in i sossarna på Göran Persson-nivå direkt, kan man säga.
minns en middag på Gondolen 1998 då Henrik fick för sig att han inte hade tid med oss i Killinggänget längre, för han skulle spela rock med Jon Jefferson Klingberg och Heikki Kivijärvi. Han skulle turnera på heltid framöver i USA och satt med armarna bakom huvudet och sa: ja du, nu går tåget, förstår du. Jag satt imponerad och lyssnade. Jag tänkte oj, oj, oj då. Men fan, nu när åren har gått här och du sitter och envisas med att dra in den där brunsåskillen i varenda humorprogram du ska ha med i, så måste jag faktiskt fråga dig, vart gick tåget? Ja. Jag vet vart det gick. Det gick till Hallsberg. Och där bytte Henrik till rälsbuss och blev drevkar åt sossarna utan politiskt vapen inför valet 2010. Man kan förenkla det och säga att du inte längre ger high fives till Christian Falk, utan du ger high fives till Mona Sahlin. Varsågod, rulla bandet. Henrik, jag säger som Mona Sahlin sa i det sms:et hon skickade till dig: fuck yeah. Tack för mig.